Tja, nu ska vi klämma 5 stycken från Serviciam, tror jag man ska säga. Det är norskt. Jag har inte druckit något härifrån. Så nu har vi ett special pack kommit över. Så nu ska vi klämma 5 stycken. Och jag går ifrån mina principer. Jag berättar om bryggeriet först. Jag tror jag gav 237 spänn för de här. Det är en specialare. Så här. Oslo. Oslobaserat. Och så min stappla engelska. Skippa över 2 minuter om ni skiter i det. Bryggeriet... ska jag översätta eller ska jag läsa på engelska? It's a beer brand from Oslo, Norway, that was founded in april 2015. We referred to Norway as Coco Brewers. Det är väl... jag vet, de har bryggt på Amundsen och lite sådär. Så jag, om det är någon spökbryggeri antar jag. De lägger sig ägg i nästan där som andra bör. Ja, det där vet ni. The beer we produce is done on recent capacity at other breweries. Ja, just. Serviesm has humble beginning in the brewing garage in the outskirts of Oslo. After entering the competitive homebrewing circuit and reviving some well-deserved accolades, the company was incorporated and began assaulting the Norwegian beer market. We put a lot of effort into producing beer with the particular texture and appearance. Our beers don't fit the well-known formula of water, hops, yeast, barley. Instead, we model our grist profile based on mouthfeel. And we don't shy away from using adjuncts to boost flavor. Snygg sida, jävligt coola burkar. Hör ni, nu kommer kompadren. Precis nu ska jag klippa och så ska vi knäcka den första. Vilken jävla timing. Ska vi börja med den här helt enkelt. Och jag har inte tagit så mycket text om själva ölen. För de har ganska bra text på sig. Jag tänkte bara läsa vad som står på burkarna. Det här är en Enough to make a mango sour. Det är en Imperial Berliner Weisse. Ja, vi får väl se. Skepp kommer lastat. Skickar du kort till mig sen? Det gör vi. Ska jag läsa på först då? This beer is enough to make a mango sour. Jokes aside, this is a traditional Berliner Weisse. Okej. Okay. Vad håller ni på med? Gnaus bara skiter nu sol. Det gör de alltid. Okej. Så nu var hästarna dumma i huvudet och då fick hundarna spela, så därför vart det dåligt här, precis som vanligt. Så att humöret kan fortsätta vara dåligt här, så det är inga konstigheter. With a twist of mango and orange peel to give it a fruity citrusy boost, we even back sweetened it with a little lactose and slightly kettle hopped it with amarillo for even more citrus. Spännande. Var gott? Jag tyckte det var gott. Tjena. Ja, det tyckte jag med. Vilken är det som går igenom där? Får jag fuska där? Vad var det? Det är apelsinskal, men det är någon sötma där, ja, som är skön. I det här halvsyliga. Ja. Fyllighet också. Mm. Men någon kan. Jo. Jag skulle ta ett kort på den, men jag har tydligen slängt mobilen i... Nasarets sjö. Nej, jag är dum i huvudet. 10 IBU 55 ABV, antrappsnittet 369, rate B 327. Inte jättebra, jättehögt, men jag tycker den var trevlig. Fräsch, god. Nu måste jag svara ja på en fråga. Nu frågar han om jag fortfarande är intresserad av bryggverket, så måste jag svara här. Men jag avslutar det här. Vad ska vi sätta för betyg på nummer 1 här då? Som heter Enough to make a mango sour. Jag kör... Jag tycker den var skitgod. Jag tycker också det. Det är lite som att... Det är egentligen, men jag tycker det var jättegod. Nej, jag förstår det. Men det är lite som att knapra på... apelsinskalet. Du får den lilla... Tycker du är god, ja. För 4. Vad
funkar inne på 4 gånger, ja. Skulle jag säga. Ja. 4. Bra start. Ja, ja. Och de mot slutet passar dig bättre. Det kommer en till en gos här sen. Men ja, 4 hystar vi in på den här. Nummer 1 är bra. Och nästa. Lika cool burk allihopa. Salty Surprise är det här. Det är en gos. Det här, jag tror jag gillar det. Hur Petsson gör. Jag är inte riktigt lika säker där. Salty Surprise is... Ja, det ska man vara. Is a beer inspired by the traditional German beer style goose. The beer obviously has a bit of a twist in the form of passion fruit. This comes in addition to kettle souring and the traditional addition of salt and coriander. Inte koriander. Ja, jag är inte heller koriander. Nisse, inte koriander den här. Fan också. Jo. Ja, fan är det då? Du kan ta mitt glas. Jag tar det. Jag var skummigt och fint. Det var det faktiskt. Jag häller lite proffsigare i mitt glas tydligen. Ja, jävligt schysst färg. Ja, ja. Du har lite kladdigt där kan man väl säga då. God skum. Så är det. Och skummet var i alla fall gott. Jag ska knycka åt mig en bild här. Skit ju ni, men skummet försvann förvisso rätt fort här, men... Och för er som undrar när vi ska börja brygga. Ja, jag vet inte. Jag har precis bokat bryggverket. Jag tycker den andra var lite bättre. Jag tycker om den här också, men den andra var lite bättre. Men jag känner då rakt ingen koriander. Känner du någon koriander? Saltsmaken, det är ju det som är det karaktäristiska för stilen, men jag känner då rakt ingen koriander. På doften kanske du? Det är liksom konstigt, det var inget. På doften känner jag koriander. Men jag tycker inte det kommer ner i smaken. Men smaken på läpparna efteråt är lite salt. Ja. Äter du koriander gott då? Jag har ju tagit hem en påse koriander så jag tänkte jag skulle smaka någon gång. Det har inte blivit av, men det ska jag göra någon gång. De är väldigt fruktiga. Så det är så smakar liksom som... Det känns ju som en skön sour kettle, eller vad man ska säga. 4,7 ABV, 5 IBU, antiappsnittet 3,65, rate B 3,31. Jag tycker den här är god, jag kommer inte ta så högt som 4 på den här, men den är, det är inget fel på den, den är god. Jag gillar inte doften på den. Nej, doften är... Det är säkert en smäck koriander. Nej, för jag håller med. Det, ja. Ja, men där har vi lite. Ja, men det är ju lite så. Så det är koriandern där, men... Nej, doften är inte så angenäm, men den doften kommer inte in i smaken. Jag gillar det här salta, men jag kan ge den här 3... Det var lite salt där på. 3,5, ja då, absolut. Den blir på läpparna efteråt. Mm. 3,25, 3,5. 3,5. 3,5. 3,5. 3,5. Och så... Den infattar jag klipper. Och sådär så var det bytt. Bytt och bytt. Kommer aldrig mer igen. Black Magic, 7,5 ABV. East Coast IPA. For the final touch to our brew tonight, a pristine. Vad är pristine? A pristine virgin in a go of white. Okay. Evil beneath hear our plea. She's as pure as she can be. White and clean as driven snow from Oslo, Norway. Here we go. Okej. Okay. Det här ska väl vara någon form av IPA om jag förstått det rätt. East Coast IPA, som jag kanske sa då, ja. Idiot. Jag kan säga betygen på en gång när jag ändå har det här. Antappsnittet ligger på 3,84. Rate beer 3,59. IPA. Master in Chief. It's a beauty! Och ni vet, jag ska ta en bild här. Sen ska jag dofta.
Ni kommer bli knäppa på mig när jag tar 5 bilder i ett avsnitt. Men om ni hänger kvar så får ni ändå veta all fakta så att... Ah. Sätter vi ner chocken i den här rackaren då. IPA. Den var faktiskt på 7,5. Det känns som det var tunn doft, men det borde inte vara det. Blommor? Ja. Mycket blommor. Men ganska intetsägande doft. Det har vi ju jämfört med de andra som smakade eller doftade helt sinnessjukt. Så. Ja, jag kör. Hej. Den var väldigt blommig. Ja, ja, men det var, smakade också som det doftade. Blommigt. Den är trevlig, den är inget exceptionell. Jag tycker det är en bra IPA, jag har inget styckpris på den här och jag kan inte... Men jag tycker den är trevlig, men den lyfter ju inte jättemycket. Den är god, men det blir inte en sensation. Men en 3,5 tycker jag det kan vara värt. Den doftar ju medelålders kvinna. Ja, det gör det. Verkligen, med mycket parfym. Ja, men så här, ja. Man kommer hem till farmor för honom. Ja, ja, just. Man doftar på sig man är fin. Det kanske är lavendel då. Ja, men det är något. Malpåse. Ja. Ja, men jag tycker det var ganska trevligt. Liten... Det finns lite apelsinton också. Det gör det. Ja, den är fräsch, men jag säger, jag kör 3,5. Den är okej, men den är... kommer inte till några sensationer. Fladdbeskhet. Ja, kanske. Den var ganska söt och kändes lite rostad. Ah, inte rostad, men sötman finns ju där. Det är helt riktigt. 3,5 på den. Så klipp. Så där, då klippte vi. Nu, gamma gulp. Ja, ni förstår ju. När jag har hört talas om, eller det har jag hört eftersom jag har läst om allihopa. New England style pale ale. Gamma Gulp beer is a beverage brewed by ghouls, specifically for ghouls, okay? The combination of reds and alcohol gives it a pleasant kick and makes it the drink of choice for citizens of the wasteland. Boo. En traktor. 5,5 ABV, untapped 360, en rate beer 348. Kör vi på en gång så kan vi bara koncentrera oss på bärsen. Här luktade det, nu kände jag, mycket fruktigare va? Lite för mycket skum. Jag luktar i burken. Det är fruktigare här. Det är fruktigare här. Min gissning är ju frisk, fräschare, lite bäskare humleton i den här än den förra. Det kom sent och bäskan kom sent, väldigt sent. Det var länge. Jävligt bäst. Sen så här. Och så rapade jag frisk. Ja. Det är lite vita där. Ja. Ja. Ja, men det är det som är det här övre. Ja. Tänkte inte från det. Den är ju fräsch och god, men den är tunn. Ja. Är den inte det? 5,5. Så en vanlig starkis kan man väl säga då. Nej,
Tog jag en bild på det? Nej. Det är väldigt, jag rapade lite så här igen en bubbel. Det är väldigt som du säger det här bäska. Eller inte bäska, men ja. Jag tror den är jävligt god när den är riktigt varm. Ja, ja, garanterat. Jag gillar ju de här när det är lite bäskt och rackar tygigt. Den här tycker jag är skön också. Ja, men jag tycker också det. Den här, nu är ju alla öl efter en gräsklippning gott, men just den här när man är CP-törstig och den här när den är, när det är jättevarmt, det tror jag sitter som en jävla fläskläpp. Har du en sladd där? Men du får fiffa den lite, den ska inte vara så där. Nej. Sådär. Vad sätter jag för betyg då? Jag gillar den bäskan, men jag tycker det finns en tunnhet som inte riktigt är 100. Jag tar en sipp. Jag tycker nog den är bättre än den förra. Ja. Det här tilltalar mig lite mer. Lite bäskare och lite friskare på något sätt. Ja. Men jag tycker inte det är värd en 4, så då hamnar jag ju mitt emellan där. Så då säger jag 3,75 på den här då. Och det var ju, ja, jag hänger med de andra som har betygsatt. Så gick jag och gjorde det. Jag säger 3,75. Vad säger du, mäster? Ja, det är rimligt. Ja. Tycker jag också. Vi tycker ju rätt lika ofta faktiskt. Ja. Mm. Ja, speciellt vad det var igår nu. Då var vi helt trasigt. Den vill jag ha idag. Helt. Igår har jag testat ett par öl igår. Då var, vi brukar ju tycka hyfsat lika. Men det var så här. Jag typ ville inte ens ha den. Hon bara, det här var det bästa jag druckit på länge. Okej. Klipp. Sådär, så har vi klippt. Klipper vi på sista. Det börjar bli lite mörkt. Jag tände lyserna här. Men det är lite sådär. Det blir dunkelt. Men det smäller man ofta. Det blir mysigt. Nu, Jungle Juice. Och jag vet förresten att det är ju ett så kallat spökbryggeri. Och vad är det som blinkar där då? Batteriet, kuken står. Det gör den inte. Jag skyndar mig då. Jungle Juice, Imperial IPA. Jungle Juice is an Imperial IPA made to emulate the punch of the face of Rambo. Bra. It's brewed with our favorite hop, Nelson Sauvignon, along with considerable dozens of other hops, lending to a solid tropical fruity nose, a rich and creamy Imperial IPA. Jag ska skynda mig. Det ligger på 8,5 ABV. 100 i IBU, det bådar gott. Untappsnittet 3,86. Rate Beer 3,59. Du får hälla upp själv, Petsson, och så får du skynda dig om du vill vara med och säga något bra. Åh, helvete vad fruktigt och annorlunda. Det där var inte vad jag hade gissat. Det här luktar nästan belgiskt. Så här ska det inte vara. Eller det ska det väl såklart, men den doften hade jag inte förväntat mig. Och kan inte riktigt pinpointa den. Är det en persika kanske? Jag vet inte. Jag testar det här. Hej. Ja. Det här smakar mer belgiskt. Vad fan skulle det vara? Imperial IPA. Den här var tråkig. Det var mer åt det belgiska ale-hållet. Den var inte alls levererade. Jag kommer hysta in ett betyg på 2,75. Ska du vara med och säga något snabbt innan jag, för nu tänker batteriet börja grina. Diskmedel. Ja, jag säger 2,75. Den här levererar inte alls. För mig smakade det belgisk dynga. Den dåliga belgiska dyngan, inte den bra. Men tack, det var en upplevelse att testa de här fem. Det är kul att gå ut hårt när man testar något nytt i alla fall. Så det var intressant. Den stora behållningen tyckte jag var gamla gulpen. Den var helt okej. Men vi gav väl, nej det, vänta, vad sa vi? Den första, Enough to make a mango sour. Den fick 4, den fick högst betyg. Sen var gamla gulpen riktigt bra. Så de två kan vi väl rekommendera. De andra var sådär. Men har testat. Hoppas det var bra för er. Det var bra för mig. Eller ja. Hey.